Det började kallt det året, 1939, mellankrigstidens sista tid. Fast det visste man ju inte i januari, även om många anade det. Men en försmak av de vintrar som skulle komma bjöd januari på. Det var mycket snö och kallt. I SF-revyn visade som vanligt ett reportage från skolbarnens jullov. Sverige har gynnats av ett julväder i gammal god stil. Snöstormar har härjat särskilt i Sydsverige, men i Stockholmstrakten har den snö som kommit egentligen bara satt fart på skidkommersen och snöskottarna. För alla barn har snön varit till stor glädje under julferierna, och i Stockholm har parkerna förvandlats till livligt uppskattade sportplatser. Det har varit ett liv och en rörelse som man inte sett maken till på många jular, och det är bara att hoppas att snön får ligga kvar och lysa upp lite i denna den mörkaste tiden på året. På biograferna visades filmer från de hastigt upprustande länderna i Europa. Här är det tyska slagskeppet Bismarck som sjösätts. Männen följde efter. I name the ship King George the Fifth. May God bless her and those who serve in her. Men tyskarna ville vara störst. Rustningsvansinnet fortsatte, men här i Sverige tog vi det lugnare och gladde oss mera åt en nyhet som rörde den viktiga mjölken. Nu fick vi mjölk på flaska, annars hämtade kunderna mjölken i egna tillbringare från affärerna. När ni ser mjölkbilen komma gatan fram ska ni tänka på allt det arbete som ligger bakom framställningen av detta vårt viktigaste näringsämne och den organisation som fordras för att vi varje dag, sommar som vinter, ska få färsk och frisk mjölk. Så kör bilen upp till vårt mejeri och det borde framförallt varje husmor inse, den viktigaste byggnaden i hela stan. För det är härifrån som vi får den värdefullaste födan i våra hem, mjölken. Den första proceduren är pasteuriseringen. Mjölken värmes hastigt upp till 72 grader Celsius. Detta ger en ytterligare garanti för att den är absolut frisk när den lämnar mejeriet. Så är mjölken färdig att distribueras till de tusentals hemmen i stan och det sker numera även på glasflaskor. Så här går det till. För att ta bort alla risker som oskyddad mjölk är utsatt för och för att garantera en verkligt frisk mjölk för vårt bord är det som mejeriet här i stan levererar mjölk på glasflaskor. Flaskorna tvättas och sköljas i sinnrika diskningsmaskiner som garanterar en effektiv rengöring. Här kommer de rena flaskorna ut ur diskmaskinen och synas noga innan de på det ändlösa bandet förs vidare till tappningsmaskinen. Just nu är det en liters flaskor som fylls. Kapsylämnet stansas ut från ett aluminiumband och med hjälp av en fläkt blåses den runda aluminiumbiten in över flaskan. Och så formas kapsylen och pressas fast över flaskmynningen. Här är en liten detalj. Man kan avläsa på kapsylen vilken dag mjölken distribueras. Titta här. Här står det O. Det betyder onsdag. S betyder söndag. M måndag och så vidare. Flaskorna placeras till sist i korgar för transporten ut i stan.
Och tänk så enkelt husmödrarna har när de ska handla. Mjölken kan bäras hur som helst utan att man riskerar att den blir fördärvad av damm, som ju ofta ryker på gatan när vi ska bära hem mjölken från butiken. Och när man ställer in mjölken i skafferiet behöver man bara tänka på att den ska stå kallt. Inte heller behöver man akta sig för att ställa mjölken bredvid luktande matvaror, ty flaskmjölken är väl skyddad i glasflaskan. Och frisk är den också när den ställs utanför dörren på morgonen. Och även om den skulle behöva stå där en god stund så betyder det ingenting. Mjölken är väl skyddad. Och den håller sig prima om den förvaras svalt tills den kommer på bordet. Och då måste alla erkänna att glasflaskmjölken har en alldeles särskilt frisk och härlig smak. Hur såg då barnkläderna ut 1939? Ja, här är några praktiska barnkläder från Nordiska kompaniet i Stockholm. För att få fram billiga och praktiska barnkläder har Dagens Nyheter tagit initiativet till en barnklädersutställning i NK i Stockholm. Och för att få fram det bästa av den svenska barnkonfektionen av idag har man med fabrikanternas goda minne tillkallat en jury av mödrar och lärarinnor, bland vilka vi finner prinsessan Elsa Bernadotte, fru Kajsa Nerman och fru Celi Brunius, som här är i färd med att prova och sortera för den kommande utställningen. Men det gäller inte bara praktiska plagg utan även vackra högtidsdräkter som kan användas hela året om. Det finns så mycket att välja på att SF-journalen här bara kan visa ett litet urval. Framtidsvisioner, ja det hade man faktiskt också 1939. Till exempel om hur dammodet skulle se ut år 2000. Hur roade man sig då 1939? Jo, man kunde ta en promenad, gå på bio, kanske ta en bit mat som här på Berns salonger. Eller besöka Kina-varietén, en nummervarieté med trollkarlar och akrobater, sång och musik och så Kina-balletten förstås. Kina-varietén i Stockholm som hade en sån framgång förra året kommer även i år trots allt att glädja stockholmarna. På premiären var det utsålt långt i förväg och trängseln var stor utanför Kina. Även publiken var mycket representativ, även den internationell, och flera kända ansikten skymtade i mängden. En glädjande nyhet för året är att stockholmarnas populära kapellmästare Eckert Lundin leder Kinaorkestern som sätter humör även på den mest vårtrötte pessimist. Massprogrammet upptar 12 nummer som alla är av hög klass. Denna blonda skönhet som på så förbryllande sätt trollar om armar och ben är en av världens skickligaste kontrolldanser. Hon heter Ruth Hazen och har redan kommit många stockholmare att ana att våren inte är långt borta. En fenomenal trapezartist, en stark man som bollar med granater, den världsberömde komikern Joe Jackson, dans- och musikartister med mera. Här har vi en verkligt originell artist. Det är Georges André Martin, en fransman som utför dansparodier. Mannen med de dansande fingrarna kallas han, och med sina oerhört smidiga fingrar utför han de mest invecklade danser, vare sig det gäller skotska folkdanser, rumba, tango eller tåspetsdans. SF-revyn ger er bara ett par glimtar från det roliga och underhållande programmet för att inte ha berövat er nöjet då ni ska se det. Här är ett trick som ser enkelt ut, men man får nog ändå lov att vara född cowboy för att kunna lära sig det. Att få semester är ingen självklarhet. Det var först 1938 som riksdagen tog beslut om 2 veckors lagstadgad semester. Och 1939 kunde alla i Sverige få en riktig sommarsemester. Och vackert väder, ja det var det ju. Nu ska vi ut och åka båt. Och det ska vi göra från Stockholm till Norrlandskusten tillsammans med författaren Ludvig Lubbe Nordström.
En engagerad och omdiskuterad samhällsdebattör under många år. Året efter publiceringen av hans kanske mest kända verk, Lortsverige, medverkade han i en kortfilm om Norrlandskusten för svensk filmindustri. Stockholm den 14 maj 1939. Den vid slussen förtöjda folksamlingsförorsakande vita motorbåten heter Nuka Hiva. Och dess av pressfotograferna ansatta besättning är det svenska samvetet Lubbe Nordström och den fantasirika ingenjören Kalle Möller med fruar. Och folket upp på stranden, det glor på underverket. Underverket att se den stora sanningssägaren och den stora lögnaren i samma båt. Den stora lögnaren Kalle Möller är Nuka Hivas ägare, det är faktiskt sant. Och sanningssägaren Lubbe Nordström har gått ombord för att utforska Sveriges guldkust. Och nu är vi ombord med dem, stevar in mot Trysunda fiskläge. Vi är inne i en miljö som på den som i likhet med oss filmare är fåkunnig nog att bara känna till Stockholms och västkustens skärgårdar gör ett lika överraskande som överväldigande intryck. Det här är ju vikingaland. Det var säkert här Geijers vikingkvad. Vid 15 års ålder blev stugan mig trång där jag bodde med moder min. Att vakta på jättren blev dagen mig lång. Jag bytte om håg och sinn. Hamnen här är en helig ort för dem som aktar en av de viktigaste faktorerna i svensk folkförsörjning tiderna igenom, strömmingsfisket. Salt och surströmming har utgått från Trysunda i alla tider. Hamfoden Linus Lundströms skumma vid Bintjuvan är en god norna i svenska öden och äventyr. Liksom hamfoden själv ger en bra sinnebild av svensk arbetsdygd där han spikar sitt själskinn till tork. På udden som bebosar Linus Lundströms bror får vi mer av kustbons stillsamma, strävsamma vardag. Medan kvinnfolken bykar håller kararna på att skräv vrång, som det heter. Det vill med andra ord säga att det gör spant till det båtbygge som försiggår inne i sjöboden. Se på detta skrov, det är en smekning för ögat och en sjökarsfröjd kommer den båten att bli. En månad tar den att bygga. Vad innebär egentligen den här resan till Sveriges guldkust som herr Nordström har uttryckt det? Ja, det är det att jag fortsätter med att försöka göra Norrland känt för er i södra Sverige. Så det inte ska behöva vara ett okänt Sverige i evighet. Men en annan sak, mina herrar. Tänk på det att bakom det här bergen, här har vi i alla fall miljonfabriker. Vi har sulfit, vi har sulfat, vi har sågverk. Som ger Sverige det pengar så att vi kan leva lite lyxliv i alla fall. Och det är därför naturligtvis som jag kallar denna kust för Sveriges guldkust. Och det är alltså det som herr Nordström nu ska uppenbara för svenska folket i en bok. Ja, jag ska göra så gott jag kan, fast det är väldigt svårt att få ritrattat i dem. Men en sak är säker och det är det, att vi ska utveckla jordbruk och industri så att folket där uppe som har det svårt nu på grund av krisen ska kunna få ett åtminstone lika hyggligt liv som ni har nere i södra Sverige. Nordeuropas största utställningshall, där i juni den 22 svenska mässan slog upp sina portar. SF:s reportagekamera var i Göteborg strax före invigningen och tog dessa vackra bilder av det imponerande byggnadskomplexet. På drygt en vecka hade hela 110 000 personer besökt mässan. Det var rekord. Aerotransport har fyllt 15 år och därvid ägde en enkel ceremoni rum på Bromma vid Finlandsmaskinens avgång, då även en av passagerarna på den första turen för 15 år sedan var närvarande, samt naturligtvis aerotransportchef kapten Carl Florman. Under statsrådet Bramsholms ledning har i sommar bondeförbundets riksstämma under livlig anslutning gått av stapeln i Gävle, varifrån vi visar några korta bilder. Sommaren 1939 var både solig och vacker, som i de här bilderna från Uddevalla. 1939 kostade baddräkten också från 5 kronor och 50 öre uppåt. En cykel kostade 96 kronor, en bilstol i trä fick man för 3,50 och en lådkamera för hela 9 kronor och 50 öre. Det var andra tider det. Vår reportagekamera har i somras också besökt Uddevalla, från vilken idylliska västkuststad vi här visar några soldränkta bilder. Uddevalla är en omtyckt badort på somrarna
som lockar många badgäster. Staden är högst förtjusande och är man i närheten bör man inte försumma att fara dit. Vad som ur reportagesynpunkt som något högst originellt och trevligt slog oss var detta. De äldre bland publiken har väl redan gissat vad det är frågan om. Sveriges, enligt vad som sagt oss, sista taxameterdroskor. I somras fann vi dem högst originella och lantligt trevliga och inte tänkte vi då på krig och bensinbrist och andra tråkigheter. Idag ter sig dessa droskor istället mycket praktiska och ändamålsenliga och den dag kanske inte är avlägsen då det allmänt dyker upp taxameterdroskor i våra större städer. Och nu följer vi med Harald Molander på ett reportage om strömmingsfiske i Öregrund. Strömmingen är nu som bäst och billigast. Den kan tillagas på en mängd sätt och är lika god varm som kall. Om det inte fanns så gott om den så vore den säkert allmänt ansedd som en stor delikatess. Men här i landet har man ofta den uppfattningen att något måste vara dyrt för att vara gott. SF:s reportagekamera har i somras varit i Öregrund som ett centrum för strömmingsfisket. Vid fyra tiden på morgonen kommer båtarna in med sina fångster som genast lastas på bilar och distribueras ut över landet, i detta fall till Stockholm. Sommaren är alltid filmproduktionens händelserikaste tid. SF har haft många inspelningar igång och de svenska storfilmerna kommer att dugga tätt under den kommande säsongen. Det är Per Lindbergs Stål, Valfångsfilmen och Emily Högqvist. Dessa bilder är från Drottningholmsparken där de sista tagningarna av Emily Högqvist-filmen skedde. Gustav Molander är regissör och Signe Hasso ger nytt liv åt Emilys romantiska kärlekssaga. Vi förflyttas 100 år tillbaka i tiden då Blanche var ung och Karl den 14 Johan var konung och då vaktparaden var dagens stora händelse. Ingenting har sparats för att ge en så trogen bild som möjligt av det gamla Stockholm och alla kom vi nog att gripas av Signe Hassos förtjusande Emily Högqvist, hennes romantiska liv, hennes vackra kärlekssaga och död i främmande land. Bland komedierna bör man nämna Landstormens lilla Lotta som spelas av Sickan Karlsson. Tor Modén, Ludde Gensel och Åke Söderblom är tre glada och Erik Abrahamsson en ledsen landstormare. Weiler Hildebrand är filmens regissör. Dessa vackra skördebilder är ju Landstormens lilla Lotta som blir höstens första svenska komedi från SF. Årets Grand Prix för motorcyklar gick i strålande sommarväder och inför sportpublikrekord för Norden. Inte mindre än 150 000 åskådare hade på alla upptänkliga sätt tagit sig till Saxtorp i Skåne där de fick bevittna rekordfarter av bästa kvalitet. Det var en folkfest utan like. I skogsbackarna stekte man prinskorv och ägg på primuskök och de kringvandrande läskedrycks- och glassgubbarna gjorde glänsande affärer i värmen. Strax efter klockan ett gick starten för det internordiska loppet där 36 förare ställde upp. Man gick ut i hård fart redan från början, men efter endast 500 meter körning kom den första knalleffekten. Dansken Hirschborg ändrade körbana, svensken Persson bromsade, men blev då påkörd bakifrån av finnen Kantanen och dansken Andersen. Sällskapet knäckte en telefonstolpe som en tändsticka och hamnade ute på fältet där också svensken Andersson sällade sig till dem. Det hela såg otäckt ut men gick relativt lyckligt. SF-kameran var på platsen där en av motorcyklarna brann upp sekunden efter olyckan. Men loppet gick under tiden vidare. Finnen Sirki på Norton körde suveränt och vann också tävlingen. 1939 var också det år då kvinnorollen började att förändras. Plötsligt behövdes kvinnorna i allt fler manliga yrken och män blev en bristvara i beredskapstider. Vi fick kvinnor i jordbruk och industri som brevbärare och konduktörer.
Och det fungerade ju bra, även om det var ovant ibland. Idag är kvinnans plats i samhället i fall av ofred föremål för allmänt intresse. I händelse av krig behöver vårt jordbruk en ersättningspersonal av 200 000 kvinnor. För att upprätthålla produktionen och folkförsörjningen måste kvinnorna inta de mäns platser som blivit mobiliserade. Kvinnoföreningarnas beredskapskommitté vädjar nu till alla Sveriges kvinnor att begagna de möjligheter som finns att snarast möjligt erhålla praktisk erfarenhet av landsbygdens arbetsförhållanden, vilket kan ske redan i sommar. Anmäl er därför till praktik i jordbruk mot fritt vivre. Det finns tusen saker att lära som kanske ser så enkla ut men dock är så svåra. Maskinmjölkningen till exempel, eller hur man selar en häst, hur den spänns för och hur man kör. Dessa unga flickor är fullständiga nybörjare, men det har lärt sig ganska fort och det hela ser i alla fall ut att gå bra. Hur man sätter potatis känner väl de flesta landkvinnor till, men det är därför inte så säkert att de kan plöja fåran. Det är inte så lätt och helst bör den ju också vara snörrätt. Till en början går den kanske i litet ormlika slingringar, men så småningom lär man sig den konsten också. Blommor som växer på gödselstacken trodde jag var ett påhitt av skalders ömtåliga släkte och har därför inte velat opponera mig. Nu begriper jag vad poeterna tänkt på. Dessa sköna damer spottar i nävan och tar duktiga tag så att dynglasset snart står rykande fullt. Sedan gäller det bara att hålla balansen så att man inte sätter sig pladask när hästarna hugger i för att dra ut lassen till åkrarna. Väl ute på fältet så ska dyngan också spridas, vilket nog så arbetsamt. Sprätta dynga, säger man lite föraktfullt, men försök själv så ändrar ni nog om tonen i respekt. Mina damer, doften inte kelkeflör, men arbetet ger bröd. Den är inte skadlig, men arbetet är hälsosamt. Till slut bör de unga flickorna också lära sig att köra traktor, vilket inte är så svårt. De bör också lära sig motorn, för mekaniker blir det nog inte så lätt att få tag i under krig. Som ni ser, mina damer, har ni mycket att lära och arbetet är både roligt, nyttigt och hälsosamt, och sist och slutligen gör ni ett land en tjänst. Yrkeskvinnornas klubb har på Gärdeshöjden i Stockholm byggt ett kollektivhus och därmed Svenska slöjdföreningen öppnat en utställning. Den vill propagera för en bostadstyp som innebär en lycklig lösning av det problem som uppstått genom att gifta kvinnor i stor utsträckning ägnar sig åt förvärvsarbete. Vidare för svensk heminredningskonst och bohagsproduktion. I huset finns ett centralkök som lagar maten, vilken skickas upp i en mathiss till de olika våningarna. Dessutom finns restaurang och butik för färdiglagad mat i bottenvåningen. När matbrickan kommit upp i hissen tar husets fru ut den och frukosten är serverad på ett ögonblick. Allt är rymligt och väl tillvarataget, gott om garderober och linneskåp, och i bottenvåningen finns barnvagnsgarage, cykelparkering med mera. Kanske blir YK-husets lösning av hembiträdesfrågan betydelsefull och man är här inne på en bog som nog kommer att tillfredsställa alla parter. I varje våning finns en städerska som har eget rum med bad, balkong och kokskåp och på vilken man kan telefonera när man går ut. Henne kan de sex familjerna i varje våning tinga för vissa timmars arbete per dag. Främst rör det sig väl om städning och disk, matlagningen beräknas ju inte bli så omfattande. Allt är mycket intressant att se och studera, inte minst bohagsutställningen till vilken 15 Stockholmsfirmor inbjudits. Jag har fått i uppdrag att möblera för en speciell familjetyp i viss inkomstklass. I huset finns en storbarnkammare och en småbarnsavdelning där man kan lämna sina barn när man går ut. Där blir det också väl omhändertagna av speciellt utbildat folk. Per-Henrik Ling brukar kallas den svenska gymnastikens fader. Han är i alla fall pappa till den mycket speciella gymnastik som kallas Linggymnastik och som vi ska få se smakprov av här. För den 20 juli 1939, just här på stadion i Stockholm, öppnades en stor internationell gymnastikfest till 100-årsminnet av Lings död. Den stora fredslingiaden kallades den. Det var i den tredje veckan i juli 1939. Stockholm hade länge fejat i fest och den dag vi nu i minne och bild återgår till är den sista samlingsdagen till festen, firandet av minnet av Per-Henrik Ling som dog för 100 år sedan. Det är folkvandring till Stockholm av stora och små gymnaster.
Det är 37 länders representanter som samlas här för att ära den svenska gymnastikens fader. Bara från Danmark anländer med 3 extra tåg sammanlagt 1900 gymnaster, varav hälften är kvinnor, vilka vi nu följer en bit på väg. Följer den till Svea Livgarde, där det ingalunda ovilligt ger daglöjtnanten de kuponger som berättigar till en stadig måltid i en miljö som sett många stadiga måltider men aldrig slika gäster. Vid centralen igen. Den engelska kvinnliga ligan för hälsa och skönhet med Lady Prunella Hamilton i spetsen hälsas med den skotska soldatvisan "Varför föddes de så vackra? Varför föddes de alls?" En minst en månad för tidigt väckt melankoli. Till en är det tid för Europas folk att samlas som vänner omkring ett fredligt intresse. Än är vägarna över haven fria och än går skeppen fritt och oantastat mellan fria folk. Främst bland sjöfararna är den tyska båten Wilhelm Gustloff som ankrat på Stockholms ström med den största idrottsexpedition Tyskland någonsin företaget till främmande land. Det tyska fartyget bombarderar Stockholm, men det festliga, fredliga krevader tyskarna saluterar den svenska huvudstaden med. Bomberna vecklar ut den fredliga svenska korsfanan under julihimlen. Och med nästa krevad svävar Tysklands samlingstecken ner från samma vänligt blåa himmel. Den stora fredslinjaden har man vågat kalla festen i Stockholm för. Och även om vi nu vet det grymt bedrägliga i det hoppet om fred, så är dock det goda hopp som i denna dag, torsdagen den 20 juli 1939, bärs fram med de 7000 som tågar in på Stockholms stadion, en känsla värd att evigt minnas och att evigt hävda. Tyska barn ser vi ansluta sig till linjadens samling och upptakt. Danmarks trupp tågar in, linjadens största, företrädd på stadionbanan av Belgien. Intåget sker i bokstavsordning enligt ländernas franska benämningar. I samma ögonblick som fagra estländskor spänstar in i stadion far kungen över Norrbro i kortes till idrottsborgen. Sedan sade kungen: "Vår täckelse nu faller över Per Henrik Ling." Denna språngmarsch är upptakten till linjadens kulmen, den tyska masstruppens stadionuppvisning. 450 man och lika många kvinnor är uttagna från alla Tysklands gymnastikföreningar. Linjadträningen började i april månad och denna masstrupp är ett enda block av drill. Programmet är en sammansvetsning av all upptänklig kroppsrörelse, från rent idrottsliga moment över vanlig hållningsgymnastik till högst avancerad soldatexercis. Att med högsta möjliga individuella skicklighet nå högsta möjliga enhetsverkan och samhörighetskänsla är denna tyska masstrupps klart och rätt på sak uttryckta tes. Gymnastik är den allra senaste moderniteten på kroppsövningarnas område. Den emanerar från det tyska arbetslägrens exercisfält. Den har till mål, för att ordagrant citera den tyska programförklaringen, att jämte kamratskapsmotivet, här är alla beroende av varandra, vänja gymnasterna vid det dagliga livets grovgöromål. Linjaden bjuder på en hel del kamratfester och i denna kväll förs vi ombord på tyskarnas Wilhelm Gustloff. Vi är lovade dans, korv och öl och det löftet hålles i rikligt mått. Vi knuffas och knådas mellan stadiga tyska helfigurer och sylfidiska engelskor från ligan för hälsa och skönhet som inte föraktar ett gott glas öl med tyska kamrater. Vi är överhuvudtaget en enda stor liga för alla mänskliga rättigheter. Inte ens den svenska kontrollstyrelsen förmenar oss här förmånen att njuta ett öl med rätt procenthalt. Vi ställer stora krav på tysk kraft och uthållighet och sparar ingalunda egen förmåga. Skåda bara den anslående syn av myndighetspersonen Edström som tjänstvillig hovmästare för honoratiorisbordet
där vi bland andra ser den engelske lorden Burghley och tyske partimannen von Schamrundhausen vara förtroliga. Ser svenska morgongymnastikens fader Bertil Uggla, ser och undrar över ett av Sven Hedins omtänksamma tyska samtal. Kraft durch Freude, båten Wilhelm Gustloff, har väl aldrig varit mer kraft och glädjemättad än denna kväll på Stockholms ström, då vi församlade folk av alla nationer tror på och lever i det hopp vi kallar den stora fredslinjaden. Samtidigt visades de här bilderna på svenska biografer, tyska truppparader i Danzig och ett reportage från vårens insamling av pengar till den tyska krigsmakten i Berlin. Det var i slutet av augusti och i Moskva förhandlades fram en pakt mellan Tyskland och Sovjet som chockade världen och beseglade Polens öde. En ohygglig katastrof har inträffat i Norrland i det den nyuppförda bron över Ångermanälven rasat. En mängd arbetare som befann sig på bron drogs med i raset och dödades. Dessa bilder av Sandöbron togs medan arbetet pågick för någon tid sedan. Det var som ett ont förebud om kommande katastrofer som Sandöbron rasade den 31 augusti. Dagen därpå trängdes nyheten undan av en större katastrof. I Stockholm mottogs underrättelsen om krigsutbrottet vid 9-tiden på morgonen den 1 september. Folk på väg till sitt arbete samlades utanför tidningarnas depeschbyråer och stämningen var tryckt denna vackra septembermorgon. Söndagen den 3 september förklarade England och Frankrike Tyskland krig. Krigsutbrottets återverkningar i Sverige kom omedelbart. Handelsflottan företog vissa försiktighetsåtgärder och bensinstationerna fick inte sälja oljor till privatpersoner. Sverige stärkte sin försvarsberedskap och vissa inkallelser företogs runt om i landet. Här några typiska bilder från Stockholm de kritiska dagarna. Samhällsanda i alla medborgares och grupper och solidaritet. Vaksamhet påkallas av tidsläget och alla delar ansvaret. Tystnad är varje medborgares plikt. Bilförsäljningen slog alla rekord 1939. Redan i september hade 43 200 nya automobiler försålts. Och SR-journalen gjorde reportage om Amerikabilarna som förväntades till hösten. Dagens, eller rättare morgondagens, bilmode har visats på en utställning i New York. Strömlinjen är fortfarande det alena saliggörande, men dessutom tillkommer en mängd tekniska nyheter och förbättringar. Om vi kommer att få hit de nya modellerna är väl beroende av bensintilldelningen, men vi får hoppas på det bästa, ty ett inte ringa antal människor har sitt levebröd av bilindustrin även i Sverige. Den 2 september 1939 infördes förbud mot privatbilism i Sverige. Anledningen var enkel. Kriget och en befarad brist på drivmedel krävde sparsamhet. Senare infördes ransonering
Men ett alternativ var gengasen. Hur den fungerade ska vi strax se i ett reportage av Nils Järring. Men gengasaggregaten var dyra, från 1250 kronor och uppåt. Ändå tillverkades över 2000 stycken sista kvartalet 39. Här kapas och hugges ved till knubb av sådan storlek att de erhållna kolen utan krossning kan användas som bilkol. Och det är nu främst sådana vårt intresse gäller. Vår bränsleförsörjning är nu så oviss att vi inte bör invagga oss i falsk optimism beträffande tillgången på bensin. Hemkolning i gårdarna kan bli ett verksamt led i framställandet av den enda ersättning vi egentligen har för bensinen. Och därför experimenterar man med kolugnar, billiga i tillverkning och effektiva och ekonomiska i drift. Här brinner tändveden alldeles som på milan i skogen. Och vi märker också lätt att skorstensmilans princip går igen i hemkolningsugnen. Även om den senare av praktiska skäl måste vara mera lättskött. Själva tändningsproceduren känns igen. Bränder och glöd skovlas från ugnens tak ner i tändetrumman och snart är kolningen igång. När ugnen kolat ut halas den helt enkelt i höjden och de färdiga träkolen trillar ut vid foten, klara för bilens gengasaggregat. I Sparreholm har man drivit ugnskolning i större skala sedan 1934. Över de 26 kubikmeterna ribb får man ett kolutbyte av ungefär 60%, det vill säga cirka 155 hektoliter träkol. Och det är ett bra resultat kan vi meddela till ledning för dem som eventuellt tänker sätta sig närmare in i träkolsproblemet. Lite till mans borde vi nog göra det. Gengasdriften kan som sagt ha mera överhängande aktualitet än vad vi i vår bensinhurtiga optimism inbillar oss. Och om vi en dag ur våra eteriska drömmar ramlar ner i en kolsvart verklighet, vill det till en viss förtrogenhet med kolet i fråga om vi inte ska ramla allt för hårt. Det som kan mildra smällen är kolning i god tid och tillräcklig utsträckning. Tillgång på utbildade mekaniker och förare och så förstås en seger över de fördomar som förstorat svårigheterna med gengasdriften. Det som rasar ner i säcken här är färdigharpade prima generatorkol, precis lagom stora att bilda garnering till avslutningen på den här lilla filmorienteringen i ett aktuellt ämne. Och om ni bland eftertankar och andra gengasverk skulle få en vision av den gamle kolaren, så är det bara som sig bör. För det är ändå milan som stått modell till allt vad mindre kolugnar heter i dessa brinnande tider. Och nu är träkolet åter ett brinnande riksintresse. Förbudet att köra bil och köpa bensin var ett hårt slag för många. Även Stockholms busstrafik har fått lov att minskas så en mängd vagnar står uppställda. Man måste spara på flytande bränsle och smörjoljor och nya metoder får lov att utarbetas. Vid bussgaraget tar man väl vara på oljan som inte får kastas bort, utan istället renas. Oljan tömmer sitt kar och förs i rör till en apparat som renar oljan och rensar den från tillkomna partiklar. Det är inte meningen att här närmare gå in på hur detta går till, utan endast visa att man på alla fronter gör sitt för att göra det bästa möjliga av situationen. Shakespeare var en framsynt man, en man långt före sin tid. Hans verk består än idag och än idag disputerar litteraturhistorikerna om och på honom. Eftertankens kranka blekhet är ett ofta citerat uttryck, men inte är det många som kommit att tänka på att författaren då avsåg den eftertanke eller släpvagn som nu kommit i bruk och som används vid gengasdriften av bilar. Beslutsamhetens friska hy när man tänker att sätta igång med gengasdrift kan nu lugnt övergå i eftertankens kranka blekhet och gå alldeles förträffligt ihop, om inte med Shakespeare, så dock med en Volvo. Vi står utanför Stockholms elektricitetsverk, Enskedestationen i södra förstäderna utanför Stockholm. Och här, liksom på många andra ställen, blev det stort problem när kriget bröt ut i september 1939. Vi ska i några glimtar ur SF-arkivet se hur vanligt folk drabbades av energikrisen och vad man gjorde åt det. På grund av den ovanligt torra hösten och därav följande vattenbrist så kan inte våra elektricitetsverk drivas som vanligt med vattenkraft. En onormalt stor del av vår elektriska ström måste därför framställas med ångkraft, något som är bekymmersamt i dessa bränslebristens tider då stenkolsimporten är försvårad och förbrukningen måste minskas. Mängder av kol måste emellertid användas för framställning av elektrisk energi.
Ångpannorna eldas med kol och ångan driver i sin tur de stora maskiner, ångturbiner och generatorer som alstrar den elektriska strömmen. Spara därför frivilligt på elektrisk ström så länge vattenbristen varar. Använd inte mer elektrisk ström än ni måste och låt inte ljuset brinna i onödan. Hjälp landet att spara importbränsle. Varje sparad kilowattimme betyder just nu ett sparat kilogram kol. Följ Svenska teknologföreningens maning, bli kilowattjägare. Nu kan man äntligen känna sig riktigt nöjd med sig själv. Hör du, Adolf lilla, om jag nu ändå ska bli jägare så är det en sak som jag så gärna vill fråga dem. Jo, förstår du, jag såg en sån bedårande liten grön jägarhatt hos modisten häromdagen och... Ja. Onsdagen den 11 oktober vidtog Finland ytterligare försiktighetsåtgärder i det man uppmanade befolkningen i Finlands fyra största städer till frivillig evakuering. Vi visar här ett litet reportage från Helsingfors som under onsdagen tömdes på 60 000 människor. Per bil och buss, men framförallt per tåg, gav man sig av huvudsakligen kvinnor och barn. Knappast något annat folk i världen skulle reagera på ett så lugnt sätt inför en evakuering som det finska. Och få folk skulle så lugnt och väldisciplinerat kunna utföra evakueringen som finnarna gjorde. Efter en i förväg väl utarbetad plan utrymde staden på ett sätt som är i högsta grad föredömligt. Ni kan själva döma av dessa bilder. Alla är visserligen allvarliga, men man ser inga tårar. Ett beslutsamt, sammanbitet lugn kommer till synes överallt, hos män och kvinnor, ja till och med hos barnen. Några dagar tidigare, den 9 oktober 1939, hade Finlands sändebud i Stockholm, Juho Paasikivi, i spetsen för en delegation rest till Moskva. Inbjudna för förhandlingar om så kallade konkreta politiska frågor, som han sa. Stalin och Molotov krävde gränsjusteringar och en militärbas på finska Hangö. De baltiska staterna som ett liknande ultimatum tvingades skriva under ofördelaktiga avtal som banade väg för sovjetisk invasion. Och när de finska förhandlingarna drog ut på tiden bredde oron ut sig i Finland. Krigsmakten mobiliserades och de större städerna evakuerades. Den 8 november bröt förhandlingarna samman och nu väntade man bara på vad som skulle hända. Den 26 november föll de första skotten och efter utväxling av flera noter mellan de bägge regeringarna gick Sovjetarmén på morgonen den 30 november till angrepp på flera fronter. Helsingfors bombades. Kriget var ett faktum. I Sverige bildades Finlands kommittéer och olika insamlingar startade. Svenska frivilliga deltog också i kriget på Finlands sida. Men trots oron i öster gick livet vidare här i Sverige. För samma dag som kriget bröt ut i Finland valde Stockholms Lucia efter hård kamp mellan nära 1000 kandidater. Det var Stockholms-tidningen som traditionsenligt bjöd in till tävling. Och nog var valet svårt, så vackra som alla flickorna var. Så kom då det stora ögonblicket. En jury bestående av fru Karin Bernadotte, chefredaktör Torsten Tegner och regissör Per Axel Branner valde ut 10 kandidater som sen gick vidare. Juryn hade i sin bedömning sökt få fram öppna, friska, nordiskt ljusa och väna typer, som det stod i Stockholms-tidningen. Och här ser vi resultatet.
Kandidaterna presenterades med nummer och inte namn. De filmades i filmstaden av Gösta Rosling och sen kördes filmen på utvalda Stockholmsbiografer och allmänheten fick rösta. Vem som blev Lucia, ja det ska vi strax se i ett reportage från den stora välgörenhetsfesten på Berns. Men ett riktigt Lucia-tåg, det blev det inte det året. På myndigheternas begäran hade tåget inskränkts till en kortege, vars enda syfte var att visa stockholmarna deras folkvalda Lucia. Stockholms Lucia 1939 fick även i år göra den traditionella färden runt Stockholms gator, där hon hälsades av tusentals människor. Triumfärden slutade så på Berns, där även årets Nobelpristagare i litteratur Sillanpää var närvarande. Han överlämnade senare på kvällen Lucia-smycket till årets unga Lucia. Nobelpristagaren överlämnade Lucia-smycket med en hyllning till den svenska kvinnan. Och så här sa han: "Du väna sköna flicka, tag ur min hand detta smycke, till ära för din unga renhet som alltid varit Nordens unga kvinnors bästa smycke." Och sen blev det dans. Det stundar till jul och förberedelserna är i full gång. Vi vet inte hur denna jul kommer att gestalta sig. Vi vet bara att Europa knappast kan se framåt mot en fridens jul. Så mycket större anledning är det för oss som ännu lever under relativt lugna förhållanden att göra vad vi kan för andra som har det sämre såväl här i Sverige som i vårt broderland Finland. Du som ännu kan hjälpa, stöd alla dem som behöver din hjälp.